Hej och välkomna till denna film som ska handla om hur reningsverk renar vårt avloppsvatten. Till reningsverken så kommer smutsigt vatten från våra avlopp. Detta kan av miljömässiga skäl inte släppas ut direkt i våra sjöar och vattendrag, utan måste först renas. Vattnet renas i tre huvudsteg. Det mekaniska reningssteget, det biologiska reningssteget och det kemiska reningssteget. Och denna film ska handla om de här olika stegen och vad som händer hos dem. Vi börjar med det mekaniska reningssteget. På 30-40-talet ungefär så fanns det enbart det här reningssteget. Det mekaniska reningssstegets syfte är att särskilja smutspartiklar från vattnet. I första hand färdas avloppsvattnet genom ett galler. Större ting, såsom taponger och tops, gallras där bort. Vattnet förs sedan vidare till en bassäng med ett stort lager sand i botten. Sandet fungerar som ett filter där vattnet kan filtreras. Och därefter kan då föras ut vattnet igen. Så alltså, första steget, det vi ser här. I den här så ska vi ha ett galler. Försöker teckna lite fint. Och i det här första, då, det här rensgallret som man kallar det också, så ska alltså större ting såsom tamponger och tops rensas bort. Det här vattnet, som har, när det har rensat bort de största grejerna, förs sedan vidare till en ny bassäng. Och i den här så har vi ett sandfång. Så här i finns då en massa sand på botten, så här. Och det kan ju liknas som då ett stort filter. Så det som händer här är ju att vattnet står still i bassängen och partiklar i bassängen kommer ju såklart att gå ner på det här sättet. Och ut här kommer då vatten. Och i det här sandfiltret, eller det här sandfånget, så då fångas då smutsiga partiklar upp. Därefter, sista steget, så är det en sedimentering. En sedimentering betyder att något faller ner till botten som är tyngre. Säg till exempel att ni har tagit en sked sand i ett glas vatten och så rör ni runt. Och när ni sen har rört runt så kommer det att sjunka ner till botten när ni slutat göra det. Och den här processen kallas för en sedimentering. Så samma sak här. Här kommer vattnet stå stilla rätt så länge. Vilket kommer göra att partiklar kommer att vilja lägga sig på botten. Och det som sen händer är att man kan forsla bort detta som är på botten. Det var alltså första steget, det mekaniska reningssteget. Nästa steg är det vi kallar för det biologiska reningssteget. Och här ska allt organiskt avfall tas hand. Det gör vi genom att tillsätta mikroorganismer. Vi vill ta bort ämnen som nitrat och ammonium. Och det här biologiska reningssteget, det delas in i två delar. Man kallar det för en aerob del. Aerob och en anaerob del. Aerob betyder ju med syre och anaerob betyder utan syre. I det aeroba steget, det här första, så tillsätter luft. Vi trycker ner luft på det här sättet. Och ammoniumet tas om hand i en process som kallas för nitrifikation. Där ammoniumet omvandlas till nitrat. Och kemin bakom det här i det aeroba reningssteget är då att vi har ammonium, NH4+, ammonium, som reagerar med syre, eller syrgas, och det bildas nitrat. Och hela den här processen kallar man då för en nitrifikation. Den är inte balanserad, men man ser i alla fall vad som händer. Ammoniumet reagerar med syret och det bildas nitrat. Det som händer sen är ju att det här går vidare in i det anaeroba steget. Och här tillsätts det inte, här det avsaknar av syre. Och istället kan då nitrat brytas ner i en process som kallas för denitrikation. Där nitratet omvandlas till vanligt kvävgas som finns naturligt och i stor skala i vår luft. Så vi går från aeroba till anaeroba, och i det anaeroba
alla rotsteg så är det istället nitratet, NO3-. Och det bildar kvävgas. Kvävgas, sådär. Och det kallar vi alltså för en denitrifikation. Sådär. Cirka 80-90% av allt organiskt material omvandlas till ofarliga ämnen i detta reningssteg. Reningssteget avslutas precis som förra reningssteget med en sedimentering. Och det är det vi ser här. Där det går vidare över till en sedimenteringsbassäng. Så här så står det stilla några timmar. Rätt så många timmar faktiskt. Så att partiklar kan få chans att lägga sig på botten. På botten så samlas det också slam. Så här finns det också slam som samlas. Och det här slammet kommer då faktiskt att återföras till luftningen. Så här har vi slam. Och det som händer är att det här går vidare in i det aroba steget på detta sättet. Vilket gör att vi får en hög grad av högre grad, för här också finns organiskt material i slammet. Men när vi återför det in i det här steget igen så kan vi än en gång att få ner den organiska halten. Så detta är alltså för att göra det här steget ännu mer effektivt. Det sista steget, eller huvudsteget om man säger så, är den kemiska reningen. Och här vill vi ta bort ämnen såsom fosfor. Och det gör vi genom att tillsätta kemikalier. Och det kan vara kalk eller olika typer av aluminiumsalter. Våra tillsatta kemikalier reagerar med fosforn och det bildas en fällning, kallar man en flockning. Och den här fällningen då kan man då lätt ta bort. Så det kan man likna med här då, att vi har kemikalier som vi ska tillsätta. Och det som händer här är ju då att vi får flockning, alltså typ som fasta delar som bildas när det här fosfor reagerar med våra tillsatta kemikalier. De här kommer åka ner. Det blir ju fasta partiklar som kan åka ner. Och då kan vi lätt ta bort de här sen. Det här kemiska steget, det avsätts också med sedimentering. Och det är det vi ser här. Och filtrering med faktiskt. Vid filtreringen så samlas de här slammet upp, vilket förs vidare till en rötkammare. Och i den här rötkammaren kan vi då bilda biogas istället, som vi kan driva våra stadsbussar på. Men alltså det är ett sedimentering precis som annars, där vi kan få det här att lägga sig på botten. Och det bildas rötslam som man kan här nere på botten. Och det här rötslammet kan man då använda till att bilda biogas. Det är alltså huvudstegen i de olika reningsstegen i ett avloppsreningsverk. Tack för att du tittade.